dags då på Cool Bears YouTube-kanal, ölkanalen för ölnördar. Vi ska dricka något från Akia Brygghus. Akia Brygghus har verkligen levererat jävligt bra New England IPA den senaste tiden. Och det är deras Hopheads-serie. Och det är en double dried hopped 7,5%ig New England IPA DIPA. Det är ju en lite svagare DIPA eftersom att den kommer in på 7,5%. Men oftast en New England DIPA, de brukar ha mera mouthfeel. De är fylligare, mer smak, de är ofta sötare. För att det är liksom dubbla receptet på vanlig NEIPA. Det betyder alltså dubbel malt, mera vete, mera havre. Det blir sötare alltså. Den här ska innehålla Simcoe humle. Så vi har alltså testat. De här har jag testat. Alltså de senaste två månaderna så har de släppt typ en varje månad eller en var tredje vecka eller vad det är. Det har varit Hopheads 1, Mosaic All The Way. Jag tror att jag gav den 4,5 i betyg. Och sen Hopheads Citra All The Way. Så då är det bara Citra. Så det är Single Hop Citra. Och den går också 4,5 i betyg. Och det här är då Simcoe All The Way. Simcoe som sagt, det är inte min favorithumle när den är single. Men den är alltså grejen är att den är väldigt bra. Men det är väldigt svårt att göra den... lyckas bra med den. Det är väl det jag försöker säga. Men Simcoe är jättegod om man lyckas göra den bra. För jag tycker att den är en väldigt svår humle att få till bra. Så att det inte blir liksom för humlebrännig, grön, vass i smaken. Men vi öppnar den här. Kostar 50 spänn eller 47,90. Jag har skakat den. Det är därför den gjorde det sådär. Så häll vi upp. Jag skakade den här kraftigt för 10 minuter sedan, så att ni vet. För att jag vet att sedimenten har varit ganska bra på den här. Alltså den ser tjock ut. Ser jättetjock ut och fin. Jättebra. Jättebra skumkrona. Och ja, fan jag har lyckats bra med den här. Kungsbacka. Kornmalt, vetemalt, havre, humle, canned by Akia, bäst före 24.04.2020. De cannade nog troligtvis den här 24 april och nu är det 20 maj. Så att, ja, den är relativt färsk, 6 veckor, batch nummer 17. Det finns mycket sediment i de här, så jag skulle rekommendera er där hemma innan ni häller upp den här, skaka den här faktiskt. Skaka den en 20 minuter innan eller så. Eller en kvart innan om ni vågar, men 20 minuter för att vara säker. Nu körde jag 10 minuter så det gick helt okej. Så att ni vet. Alltså skummet. Kolla in det här skummet. Ser ni? Jättetjockt och fint. Super. Det här är ju super. Bra färg. Gul. Kraftig, hazy, tjock skumkrona som är vit. Alltså, det är inga konstigheter på den här. Ska vi se vad den doftar då? Jag tycker jag får in apelsiner. Konstigt. Stenfruktig och väldigt citrusig, doftar sött. Ananas och mango finns alltid där för det mesta. Men jag tycker inte den doftar Simcoe. Om de hade gett mig den här och sagt, ja är det här Simcoe, då hade jag... Eller hade de gett mig den och sagt, ja det här är Mosaic. Eller det här är Citra, eller det här är Idaho 7, eller det här är Galaxy, så hade jag sagt ja, ja, det är det, ja, det är det. Jag tänker så här. De har gjort de här deeperna väldigt söta, så det här är för de som är New England söta människor, som gillar ändå den här lite sötare New England-stilen.
Som är DIPA. Men oftast DIPA New England är det alltså söt. Alltså man kommer inte undan. Men ser ni skumkronan? Ser den inte gräddig ut? Den ser så som fucking gräddig ut alltså. Alltså den ser fucking dunder ut. Ser ni? Så jävla gräddig. Ja. Ja. Vi tar och dyker in. Jag tycker den ser precis lika bra ut som de alla andra som jag har druckit från de hoppets. Vi kör, skål. Jävla bra öl det här alltså. Det här är en jävla bra öl. Det här är en jävla bra öl. Nu börjar det bli känna så här att hopheadsen är väldigt lika. Det känns som att de kör samma recept, men de byter bara ut humlen nu. Fast fine, det går bra. Men gör inte det för länge bara. Så att man liksom, kunderna, vi som är craft beer älskare, vi märker ju att ni kanske bara byter namn och det är samma öl. Men här är det faktiskt, det här är Citra, nej det här är mosaiken. Jag måste säga att grejen är så här, de kör samma recept och allting, så den är söt. Men jag tycker inte att den är supersöt, men den är klibbig. Den är marmeladig, den är liksom melonig, den är söt, den är dunderfruktig. Bäskan är låg, precis som man ska ha en New England IPA. Hazinessen är väldigt låg också. Den här är dubbeltorr humlad. Så den är maxad med humle. Men jag känner inte att det här är en Simcoe för mig. Och det är ju positivt. Både, det, jag skulle vilja säga att det är positivt. Och först när jag dricker en ren rasig Simcoe så blir det... Den blir inte så jättenice. Oftast är den för tunn. Den är för vass, den är för mycket av grönheten. Men här, jag känner liksom... Wow, vad de har fått till. De har fått till så att stenfrukten kommer fram. Den blir liksom nötig. Den blir mangoaktig. Den blir ananasaktig, men den blir grapefruktig. De har liksom fått ut grapefrukten från Simcoe och det är inte illa. Det här är jättebra mouthfeel. Det här är en suverän dipa. Jag måste säga att jag är jätteimponerad utav Aken Brygghus nu. Deras Hopped-serie, jag rekommenderar alla dem för er där hemma som gillar, som sagt, sötare New England-dipor. Oftast är New England söta. Vill ni ha någonting annat som inte är sött men en dipa, då titta mer på West Coast dipor eller West Coast ipor eller IPA i amerikanska stilar. Det kan vara en IPA amerikansk stil som är hazy som ser ut så här, men den är liksom mer bett i bäskan och sötman är inte på lika påtaglig. Här känner man det är mycket vetemalt och pilsnermalt, ljus pilsnermalt som ökar sockerhalten. Alltså den här är ju, den är ju söt, men jag skulle inte vilja säga att det är det sötaste, men den är ju söt. Jag skulle säga att den är medelsöt. På väg att bli hög sötman, typ som Duck Pond Brewing för mig är jättesöt. Den här är väl snäppet under där, den är inte riktigt där, men den är på väg att bli där. Men rekommenderar, skaka burken, ta med allting, häll i allting, den är suverän. Få verkligen med allt ur burken. Jag tror att den ökar väldigt mycket. Den är krämig, den är fruktig, den är citrusig. Den är sweet, absolut. Jättebra öl. Jättebra öl. Jag kommer lägga en Cooler Bear approved. Den här får nog... jag skulle nästan vilja säga att det här... Alltså, mosaiken var dunder. Citran var ännu mer dunder. Fast jag gav den fortfarande 4,5. Och det här är Simcoe. Det är ju inte liksom min favorithumle, men de har verkligen fått till den här riktigt jävla bra. Alltså ge den här till någon som typ vill påbörja och dricka New England IPA. Folk som är rädda för bäskan, ofta de här nya människorna, craft beer huvudena, eller folk som vill testa på hantverksöl. De är rädda för bäskan, de är rädda för mycket hazy. Utan de får testa det här och de bara, vad fan är det här för något? Det är värsta juicen. Testa den här, det här är en dunderdipa.
7,5% och den är fyllig, den är kraftig, den är krämig, den är allt det där. Jag kommer sätta Kullerbera Proved 4,5, nästan 4,75 på den här, för jag tror att den här är godast av de alla tre som jag har druckit. Det är helt sjukt. Men det är för att jag tror att det är för att jag inte är van med att Simcoe ska smaka så här. Så de har verkligen fått till receptet bra. Jag tycker de har fått till receptet bra, för att ofta Simcoe behöver lite mer kropp, lite mer sötma, lite mer av allt det här. Så jag tror att Simcoe passar väldigt bra med den här, till skillnad från om de skulle ta mosaiken eller någon annan lite mer sötare humle, eller typ någon nyzeeländsk humle, ni vet, då skulle nyzeeländsk humle skulle aldrig passa med de här recepten, utan det måste vara amerikanska humlen som har liksom mer bett i bäskan. Typ amerikansk, man kanske har Columbus, Idaho, Galaxy. Galaxy är också lite söt sådär, men inte så här Nelson Savoy, Nelson eller typ Wuhatu humle och de här grejerna. Det skulle aldrig gå med det här receptet. Det skulle bli illamående, det skulle aldrig gå. Den här är dunder, 4,5 skulle jag vilja sätta i betyg på den här. Nästan 4,75. Alltså nästan 4,75. Det kan vara så att jag dricker dem som, de är så färska nu så att de är dunder. Men jag kan tänka mig att den här smakar fortfarande lika bra om en månad. Jag kan tänka mig att den gör det. Och 2 månader, men inte 3 månader, inte 4 månader. Men om 1 månad framåt och 2 månader framåt, jag kan tänka mig att den här fortfarande smakar dunder. Så jag rekommenderar den här, Hopheads 3. För er där hemma som vill ha lite, en kraftig, skön, dunderfruktig, väldigt fyllig, bra mouthfeel, krämig. Superlåg bäska men superhög i fruktigheten, precis som en Napa ska vara, speciellt Double New England Napa. Jag nästan ligger på 4,75. Jag måste säga att det här är bland den godaste de har gjort hittills. Men jag ger den 4,5. Jag ska inte springa iväg för mycket där, så den får mycket väl godkänt. 4,5. Alla Hoppes har fått 4,5 utav mig, det är så sjukt. Jättetrevligt, jättebra. Den här var lite mindre söt än musiken möjligtvis, men den är fortfarande jättesöt. Så att, det var allt för mig. Skål allesammans och ha en trevlig dag. Bra lacing, små bubblor. Fy fan, okej, fy fan, ni gör bra öl. Jävlar vad bra.